hoppas allt är jättebra med där ute. Här är det relativt okej nu, här hos oss. Som ni sa så kommer det inte upp någonting på YouTube på ett tag igen. Den sista videon jag la ut var att jag inte mådde så bra. Och nej, jag har inte mått så bra. Därav så har jag pausat det här helt och hållet. Det här stresssymptomet har gått lite fram till på mig. Varav jag har haft rätt så illa vissa dagar. Det har varit väldigt annöd och lite yrsel och ja, allmänt dåligt har jag mått för och till faktiskt. Och känner väl inte riktigt att jag har velat göra massa YouTube-klipp och sitta och redigera och lägga den tiden när jag redan har känt mig väldigt stressad. Men vår vardag har gått på som vanligt. Jag och Amelie har haft väldigt mycket att göra med hästarna, varit full igång. Så vi har hållit på massor ändå. För er som följer oss på Instagram på Stella Ömshus så ser ni nog att vi har hållit igång en hel del på den fronten. Bara mitt andra liv med köksträdgården, så kan jag säga att den har jag inte hunnit med alls. Den är helt övervuxen och jag har så mycket jag behöver göra på den fronten, men jag tar det när jag hinner helt enkelt. Jag känner att det är väldigt svårt för att uppdatera er nu liksom allt som har hänt mellan varven här sen sista videon. Det blir lite jobbigt när det blir avbrott på detta viset. Så jag tänker lite så att har ni några frågor så efter den här videon får ni mer än gärna ställa massa frågor i kommentarsfältet på denna här, så kan jag försöka svara så mycket som möjligt, för att jag kan inte dra hela alltet hela tiden. Vi har ju haft väldigt mycket, Mattias har haft väldigt mycket på sitt jobb. Vi har ju en egen firma varav att jag har jobbat också väldigt mycket, och det har varit mycket saker runt omkring som jag inte tar här på YouTube. Jag tror jag sa det i förra videon också. Men det har varit väldigt kämpigt. Och Mattias av många olika anledningar har kommit back med jobben. Och vill då göra allt för att kämpa på. Varav han har typ jobbat in på morgnarna nu. Alltså i över 2,5 veckor. Så jag har knappt sett honom faktiskt. Jag har typ faktiskt levt lite själv på gården. Har jag gjort. Och jag förstår att han måste göra det. Men det blir lite kämpigt hemma också. Och därav mycket stress. Stress för honom. Och stress för mig. Så det blir en lite familjesituation liksom. Han är hemma nu i helgen. Det är förresten idag lördag. Jag vet inte vad är det för datum idag egentligen. Det hänger vi inte riktigt med på. Det är den 5 september idag förresten. Han är hemma idag äntligen. Han har fått hand om sig själv. Han har så sjuka förhårnader och sår på fötterna, för han har stått i sina arbetsskor så här många dygn typ. Så han har tagit hand om sig själv lite idag och försökt fixa till allt. Han har ont överallt. Ja, så är det. Ja, jag vet inte riktigt. Vi har ju på hästfronten så har Amelie varit ute och debuterat lätt A. Hon har gjort 3 stycken starter. Jag tänkte att jag har en video från där hon red i Åstorp som jag tänkte att jag ska lägga in här om ett tag. Tänkte ni kan få kika på den rundan. Där hon får 1 ner tror jag. Ja. Så att, men hon känner sig rätt så nervös när hon har debuterat lite A. Så att vi får kämpa på. Hon hoppar ju lite av med att vara hemma utan bekymmer. Men det är lite nerver som sätter spel när hon ska vara ute och rida på tävling. Och där känner jag att där har vi inget annat mer än att bara ut att tävla, tävla, tävla. Så att vi får rutin på den höjden ute också. Och kontan håller Amelie igång för fullt också. Han går väldigt mycket nu, eller inte väldigt mycket, men han är igång fullt och går bra, och han ska faktiskt få starta sin första tävling nästa lördag, tror jag, den 12:e är det nog, tror jag. Hon har varit ute på, jag har varit ute på öppna banor, det har gått jättebra. Hon har varit ute på en pain jump varav det också gick jättebra. Så att ja, jag har varit väldigt nöjda med honom. Det vi har gjort på han är att vi har bytat från bett till Hackemore, för att den hästen har haft väldigt mycket bekymmer så lång tid tillbaks med munnen. Han har för länge sedan hade munsår, men det är ju fixat, allting raspat, tänder och kollat, och det är inte det han riktigt har nu, men han har tjafsat en hel del. Så vi provar Hackemore, och det var helt annorlunda att rida honom på det. Amelie var jättenöjd med det.
var hon. Så att vi kommer fortsätta med det. Däremot så har jag hoppat upp och ridit henne nu 3 gånger kanske. Eller 4 igår kanske. Jag har inte ridit på jättelänge, så min kondition och min balans. Och jag har tagit väldigt lugnt, så att vi har delat på ridningen. Att jag har skittat fram, joggat och sen har armen tagit över. För jag vill inte ha träningsvärk, så jag håller på dörr. Men igår red jag ett pass själv. Och då tyckte jag väl att han gick lite så där i vänstervarvet. Och ja, där är lite frågor kring det. Så jag ska se lite sen. Jag tror jag kommer prova ett bett på honom ändå. Se hur jag känner. Jag vill nog värdera ett bett på honom ändå. Sen framöver. Idag så ska vi försöka ta med lite saker eller göra lite saker på gården som vi inte har hunnit med. För det första var ogräs över hela gården som vi hade i schack tills Mattias knappt har varit hemma, och jag har inte alls hunnit med den fronten. Och sen har jag har snickrat en grind som vi ska ha till hinder till nästa år. Som Mattias fick kapa av 2 saker till mig. För jag hittade inte tigersågen. Och sen ska vi... Ja, vi har plockat in den öppna banan också. För att vi har även löshoppat vår ena unghäst. Vi har ju 2 stycken hästar borta på bete, Zäta och Baronessa. Och de kommer till hem från slutet på september. Men vi har passat på att löshoppa Brille som är hemma. Så jag löste på honom lite försiktigt 3 gånger faktiskt. Lite för att han förstår grejen. Och det har gått jättebra. Han har skött sig så jäkla bra. Han är som ett skolexempel. Man bara släppte, han har bara hoppat. Och sen 3:e gången så rear han och rättar till det. Jätteduktig han varit. Så vi får se lite nu. Vi hade kanske tänkt att vi skulle försöka hinna lastträna honom. Vi har ju, ligger ju lite back med vår unga. Så vi har tänkt att vi ska ta tag i alla saker nu framöver här. Vi får se om vi hinner det i helgen nu. Så känner vi att vi har gjort lite med Brille då redan. Och sen får vi ta tag i barnästan när hon kommer tillbaka från betet. Ska vi göra. Amelie kommer komma här typ efter middag någon gång. Och hon kommer rida båda hästarna igår. Eller går idag. Hon måste rida konton också inför tävlingen liksom. Så hon ska vi rida vanligt markarbete med checkmate. Hon tränade lite stegläggning och markövning igår på checki. Så hon ska nu bara rida ett vanligt ridpass. Och sen får vi se lite med kontan. För jag funderar på att jag har lagt upp lite övningar nu. När jag tog ner banan och hade lösöppning. Så har vi lagt upp lite vardagshinder nu på banan. Som jag tänkte vi kanske skulle träna lite idag med honom. Men vi får se vad som händer helt enkelt. Ja. Det är så långt tror jag. Sen ska jag ut och fylla lite halm med skilet till Brille och kontan som fortfarande går ute. Fyllde för 2 dagar sedan, men så har de redan käkat ut på en halm. Så att jag måste ut och fylla igen så de har något att ligga på. Och sen har jag även en kompis häst här som står här nu. Ska stå här till nästa vecka. Typ på fredag någonting. Den stod på bete men den klarade inte betet riktigt bra. Så att den har stått här nu på box innan hon ska flytta den till ett nytt stall sen. Så att den står också hemma nu en vecka till. Det är väl lite så det ser ut för tillfället. Det är som jag sa, är det någonting ni undrar över nu så bara kommentera och fråga frågor. För ni som följer mig på Instagram som jag sa, ni har säkert sett en hel del. Men för er som inte gör det... är det kanske inte så lätt att hänga med liksom i svängarna här. Men så var inte rädda för frågor, så ska jag försöka svara så mycket som möjligt på dem om ni undrar någonting. Jag tänkte att jag ska gå ut och börja mocka nu. Jag har ju forat och allting och klockan är typ 11 någonting här redan nu. Och så jag ska mocka till den här kompisens häst och checka mig så det är färdigt och lägga in höj i boxarna. Så det är färdigt. Och sen ska jag planera lunch också. Lägga höpåsar till lunch här. Om en timme ska de få lunch där ute. Så det är vad jag tänkte börja med. Jag tänkte börja med att köra lite mockning i stället. Och fixa stället så det är färdigt. Innan Amelie kommer. Girl, you should wear a name tag. Ni vicious descendant. Girl, you should wear a name tag. Yeah, yeah, yeah. Whoa.
hästarna är mockade, slängt ner hö till eftermiddagen. Här likaså. Färdigt. Super. Och sen har jag packat påsar till de ska ha lunch här, två stycken. Ute i rasthagen ska de ha sätta och check mig. Om en timme ungefär. Ja. Jag tänkte nu att sätta på harven på fyrhjulingen. Med tyngden så att jag ska harva upp ribban lite. Den börjar bli lite hårdare nu när det har regnat lite och så. Den är lite packad. Tänkte jag ska göra det lite snabbt så det är klart. Måste harva. Alltså jag sitter in i köket nu och ska käka lite lunch, kyckling och lite, oh det är lila, min egen blomkål förresten. Så jag kan inte så trevlig ut där, men den är jättegod. För att jag harvade precis ribban och när jag gjorde det på slutet så började det regna. Det skulle inte regna idag. Men det började göra så jag kände att nu är klockan lite över 12 så att jag passar på att käka lite lunch nu istället. Och sen, jag ser om Amelie kommer nog inte nu när det regnar. Ja, vi får se what to do. Mattias är inne i garaget. Han skulle laga gräsklipparen. Sitsen har börjat släppa så han skulle limma den och då började det regna när han står ute. Men han satte skydd på den. Ja, jätteroligt. När man tänker att man ska göra lite grejer och så bara börjar det regna. Yes, that's the way. Så att vi får se. Jag tänkte käka lunch och sen kanske jag kör en tvättmaskin. Sätter igång en tvätt istället och gör någon nytta. Mm, let's do this. Quante base. Men hemska dig. Vad sa du? Ja, men hemska han iväg. Då har jag berättat. Så sa jag, vad därför tror du skulle rida han själv? Men Amelie sa att jag ska ut i regnet och rida nu. Jag släpper inte in någon. Trodde jag. Det går snabbare. Det går snabbare, ja. Och här är Quanten. Quante base. Är det dig? Mm, det är det. Buse, bara lite hö för dig att käka. Bara lite hö och käka. Och käka mig till förresten Amelie har klippt han ju, det glömde jag berätta. Han är nyklippt för att han börjar släppa pälsen och blir lite långhårig. Så åker pälsen sig. Va? Vad sa du? Ja, där ute. Det har regnat. Har det regnat, Checky? Är du skitig? Check mig, sur du är. Du är inte ett stor du. Glöm inte det. Du ska vara en snäll vallack, okej? Okay? Jag sa konten, jag skiter i dem. De är så jävla sura alltid. Så. Det är fel på de här polarna. Är det fel på dem, konten? Det är mitt fel, Amelie. Jag tar ledande på ytan så gör han hur bra som är. Han är bara med lite ytan på honom. Ja, det är han nu.
timme, Amelie. Hej. Så, vi håller på att lästräna Brille. Ja, men det gick rakt in med honom. Jag tänkte vi kanske kunde filma. Han är hur duktig som helst. Han gick rakt in och så får han lite godis där. Så hon bara snackar med honom. Så duktig. Oj, det var räligt. Det är segel. Hej, Brille. Hej, snygging. Hej, killen. Hej, hjärtat. Är du duktig? Åh, vad gott. Vad gott, va? Hur duktig som helst. Amelie har gått in och ut med han 2 gånger och så har han förstått att käka lite. Men det är en hopphäst, han hoppar ut över lämmen. Nu får han gå ut i hagen igen. För det räcker för han. Och, eller nej, han ska inte i hagen. Det tyckte inte Amelie, hon ska göra lite annat med henne. Ja. Vad sa du ska göra? Ja. Bise. Oj, oj, oj. Men du har kontan bredvid dig där nu. Så du bör inte vara rent stressad, snygging. Du bör inte vara helt stressad. Du är lite nerv i dig, du. Inte så lite. Ja.
Ja. Okej, vad duktig. Jag tänkte få köra lite uppdatering här nu. Grannen var här och red precis. Det är Saga och Billy som ni precis har fått se på film. Hon var här och tränade lite hoppning och sånt. Hon rider här hos oss. Så jag tänkte hon kunde få vara med på en sväng. Vad jag ska säga. Så grannen kommer att prata om ett meeting nu som kommer vecka 44 på lovet. Uppe i Grevagården. Och Amelie har inte varit på meeting innan. Men så var där en runda på som går lätt B, lätt B, lätt B. Som man känner att hon är trygg i. Så hon blir väldigt taggad och vill sova över. Det kan vara kul liksom. Så det förstår jag. Men så bör vi stå, har vi lastbilen. För vi har ju en femsits hästlastbil med tre liggdelar om vi vill. Men den är lite liten och nätt. Så var vi inne och kollade lite här nu, för vi har inget eluttag till den. Och det blir i så fall att vi kommer att sova i lastbilen, jag och Amelie, för att ja, det ska bli lite billigare och så. Om det nu blir av. Men strunt samma, det här är någonting vi har tänkt göra egentligen ändå. För att Mattias har en plan att använda till cross när de kör och sover också liksom. Men så blir det så lite osäker för att jag skulle fälla sätet. Jag har inte gjort detta på evighet och hej och hå. Så att jag hängde inte riktigt med. Vi har ju, jag tänkte jag ska se om jag kan, vi har ju så att det är väldigt smalt här när man sover. Man kan sova här bak ju den. Och sen kan du fälla upp den också upp så. Så har du en till. Och sen kan du sova där uppe. Men jag kunde inte riktigt, jag tänker mig att den här är väl bara 60. Så jag tänkte att den blir lite smal att sova på för mig. För min plan var att jag skulle kanske sätta någon liten spånskiva här och dylikt. Mattias ska hjälpa mig nu och se om vi kan komma ihåg om man gjorde, för det har vi typ glömt. Gömde du det eller? Jo, men man kan fälla upp det, Mattias. Jag ser, det var det jag sa, men jag kom på, jag glömde ta bort dem. Det var därför det inte gick, kolla. Jag glömde ta bort bakskydden. Dem. Men vi ska kolla lite här om man kan göra, fixa lite och höja hår sen. Så. Nu har jag fällt upp den. Man fäller upp den ena slafen helt istället så att man får lite bredare här att ligga på ju. Så jag måste köpa en bedmaras till den här ju. Måste jag göra. Och lite si sådär. Ja, och sen el och grejer liksom. Men jag tänker att jag ska faktiskt köra bort till Johannas lastbil nu, grannens lastbil tänkte jag. Och kolla lite på den, hur den ser ut. De har en äldre boj som är lite större liggslaf och ja, de har redan eluttag och så. Jag ska faktiskt göra det nu. Så vi får se sen igen när jag kommer tillbaks efter det. Alltså fy vad kallt det är nu på kvällen. Jag har precis satt in min kompis häst och gett checkmate lite mer här. Så går ut vi typ 8 igen och ger kvällsfoder. Och så var jag borta hos min granne och kollade här med lastbilen. Man får ju göra lite efter vad man själv har liksom. Men jag känner att jag ska i vilket fall som helst kolla ut madrasser. För det måste vi ha i den här lastbilen om vi vill sova i den. Så att jag tänker att det kan jag göra. Och jag ska faktiskt ringa på måndag om han hittar en som faktiskt tar in el till den. Och det är någonting som vi ändå vill ha gjort på den. Så att ja, jag känner nu att vi kan göra lite grejer och sånt liksom till det. Och sen får man då, om man vill ha förtält och sånt, så får man ta tag i det sen. Johanna har köpt ett skitbra förtält nu, sånt här man blåser upp idag. Det är inte som när jag var ung och vid hus, man stod med alla pinnar och skit och mig och massa jobb liksom. Så det är så mycket smidigare nu idag är det faktiskt än vad det var innan förutom. Nu har jag kommit in, jag fryser jättemycket. Jag ska faktiskt ta med mina
ridbyxor. Tjong vad solen skiner i skallen. Och så ska jag faktiskt gå till var mina mjukisbyxor. Klockan är typ 7 här nu. Jag kan göra vid 9 då. Men nu ser jag att jag kör ner på 5 och ska slänga massa skräp. Och så rensa till hela vaxen där ute. Det var så mycket vakt och de har inte vunnit. Man bara lagt dem överallt och hit och dit. Så jag känner att man har fått innan det. Jag har rent på poolskyddet. Satt in lite solstolar på baksidan. Gjort lite smått och gott liksom. Men jag tänkte att jag skulle äta lite. Vi har ju rester fortfarande kvar ännu mer här. Kyckling och det sen igår. Så jag tänkte att jag skulle äta lite nu. Och sen ska jag se om jag kan leta upp en film. Så vi kommer att kolla på film typ och käka lite godis och sånt. Men och solen skiner mitt i huvudet när jag står här med er nu. Jag har hittat en film som heter Love. Som jag ska se om jag kan hitta någonstans. Man kan titta på den också. Jag måste faktiskt springa på toaletten nu känner jag. Så se om jag kan hitta den. Vad är min plan? Men vi ses snart. Jag måste gå och kissa. Alltså nu är det kväll här. Klockan är, jag vet inte vad hon är. Typ 8:30. Ja, precis. Jag har... jag vet inte vad jag gjort sen jag filmade sist. Jag har käkat kvällsmat. Jag snackade lite med min mamma i telefon. Hon mår inte riktigt bra. Hon har jätteont i sin mage och har haft ett tag nu. Jag vet inte riktigt vad det är alltså. Men, och sen pratade jag med grannar och så pratade jag med Mattias. Så jag bara mest pratat i telefon nu kände jag. Men jag var fyra hästarna där också nu. Precis för en stund sedan sprang när jag gjorde det. Och just nu filmar jag med min mobil för att... jag har tydligen glömt vloggkameran någonstans. Jag vet inte var. Så kan livet vara. Ja. Men jag tänkte nu att jag ska avsluta videon här för idag i alla fall. Jag sitter just nu i sovrummet som ni säkert ser. Eller jag ska kolla på en film nu tänkte jag. Sen ska jag lägga mig. Så jag letar upp en film som heter Love. Jag har inte sett den innan. Som jag gjorde 2015. Och jag har letat upp den, jag heter Trailer. Jag har letat. För du vet, när jag ger mig fanken på att jag ska göra någonting så ska jag göra det. Nu har jag gett mig fanken på att jag ska se den här filmen. Och nu hittar jag den på SF Anytime. Så jag får hyra den där för 39 kronor nu. Nu ska jag bara se den. Jag tror den är bra. Jag vet inte. Men i alla fall. Jag hoppas att ni tyckte i alla fall det var roligt att vara med oss idag. Jag ska försöka och slänga upp lite mer videor nu. Saken är den att det kommer nog bli lite mer alltså hästrelaterade videor. För att vi håller på mycket med hästar nu. Och jag känner att det är lättare för oss att filma det lite. Så att, sen visst det kommer att smyga in lite vardag hit och dit. Men jag tänker att jag tror att ni är väldigt många som är rätt så intresserade av hästarna. Och vad som händer på den fronten om jag inte har missförstått det hela. Så jag tänker att det får bli lite mer så här stallrelaterat nu framöver. Och jag kan som vanligt inte svara på när nästa video kommer upp. Imorgon är söndag. Ja. Johannes ska till en kompis imorgon. Sen vet jag inte riktigt så det är med min mamma. För hon mår inte riktigt bra idag. Och är det så att hon är sämre imorgon så tänker jag faktiskt ta hand om henne. Och... möjligtvis kör henne på akuten. För jag skulle tycka att hon skulle behöva en röntgen på sin mage. Så att jag kommer att lägga dagen 3 imorgon i så fall. Så vi får se lite. Sen jobbar jag rätt mycket på vardagarna och så. Men jag kanske kan ta upp kameran och köra en eftermiddag vid stället. Istället för att jag inte gör en video alls. Så jag tänker ni får mer gärna kommentera om ni hellre vill se att jag tar upp vloggkameran bara några timmar på kvällen eller eftermiddag när jag kommer hem och filmar ändå lite vad vi gör än ingenting alls liksom. Ja. Men jag hoppas ni tyckte det var roligt i alla fall och att ni var glada nu att äntligen kom ut en video. För ni är väldigt många som har efterlängtat våra videor som skriver till mig privat väldigt mycket. Så att jag hoppas att ni blir glada för det nu i alla fall och att ni får ta hand om er allihopa. Så syns vi i nästa video helt enkelt. Ha det bästa allihopa. Hej då!